För det så har vi då bett Marcus komma hit och berätta om det. Och lämna det till min fråga. Tack för det. Ja, jag heter som sagt Marcus Andersson och jag skulle säga att om jag ledde för 100 år sedan, på 1800-talet någon gång, så skulle jag faktiskt kalla mig konstnär, men idag är det lite mer tveksamt eftersom det är så många propagandister och andra som kallar sig konstnärer, så brukar jag hellre kalla mig för mångsysslare som har huvudsyssla att måla tavlor. Jag sysslar också då med undervisning i teckning och måleri. Jag tänkte kort också presentera hur jag tänkte lägga upp den här föreläsningen, och då börjar jag lite med några egna erfarenheter jag har från konstvärlden och lite grann mitt egna måleri. Sen tänkte jag gå över till att belysa och göra några nedslag här och var i konsthistorien, och framförallt försöka belysa några tendenser som jag tror är avgörande för varför den exklusiva konstscenen ser ut som den gör och även den officiella konsten ser ut som den gör, och varför medborgare i allmänhet har så lite inflytande över den offentliga konsten. Då går vi vidare här. Ser ni bra? Det är lite suddigt kanske, jag vet inte, ser det ut så bra för er? Okej. Okay. Här är i alla fall några målningar som jag själv har gjort. Ett utlock från olika teman. Vanligtvis så arbetar jag med levande modeller och gör ofta porträtt. Sommarhalvåret så jobbar jag med landskap. Målningen Klippor där uppe är från västkusten, från Åserit, närheten av Fiskebäcksfil. Målat på plats i akvarell. Målningen längst bort till höger, den målningen av den där vackra kvinnan som sitter och räknar hussilvret, gjorde jag lite med anledning av J.P. Morgan gav ut papperssilver som de inte hade täckning för. Då sitter husmor och räknar och förbereder familjen för svåra tider. Den här målningen, Jämlikhet 1, gjorde jag tillsammans med Olofsgillet, som är en historieförening som sysslar med medeltida, att gestalta medeltida slag och liknande, och de hade en enorm så att säga, samling av gamla rustningar och liknande svärd och allt möjligt sånt roligt som vi kunde jobba med. Den ordningen är faktiskt, det motivet är inte särskilt nytt. Det finns en teckning av en målning som Albertus Pictor gjorde på 1400-talet. Den målningen fanns i Kalmar kyrka i norra Uppland, men den av någon anledning så putsade man över eller byggde om kyrkan, och då var det någon som tecknade av den målningen, och det är bara en liten enkel teckning av en riddare och bonde som står och håller det lilla svenska riksvapnet, som för övrigt är världens äldsta riksvapen. På den lilla teckningen så framgick det i alla fall att riddaren och bonden stod precis bredvid varandra. Båda hade svärd. Båda var beväpnade. Och då tyckte jag att dessutom stod det någonting på latin om att den svenska allmogen var myndig och vapenför och sådär. Och det tyckte jag var trevligt att veta. Kanske var så en gång i tiden. Så då tänkte jag att det var en bortglömd jämlikhet. Att jämlikhet också bygger på att vapnen är något sån här jämlikt.
delade. Men jag tror att den medeltida bonden var väldigt medveten om det. Det var i alla fall, sen var det väldigt roligt att jobba med alla de här blänken och så i rustningen naturligtvis. Här är en målning av salig Gösta Söderström, som var första polis på plats vid Palmemordet. Han var framvändigare i pressen, tror jag, direkt efter mordet. Och jag målade den hemma i hans hem och lärde känna Gösta mot slutet av hans liv. Jag förstod att han hade kämpat mycket för att sanningen om Palmemordet skulle komma fram. Och även i andra frågor så var han samvetsgrann och både som människa och som polis väldigt rakryggad. Vi kom i kontakt med varandra, Gösta Söderström och jag, efter att jag hade målat den målningen på salig Christer Pettersson. Tillsammans med en eländig get som står där i bakgrunden. Den målningen ställdes ut på Moderna Museet år 2006. Och den målningen och några andra målningar hade gjort ställdes ut där på Moderna Museet år 2006, och det väckte, som man säger, stack i ögonen väldigt mycket på en del av så kallade kultureliten. Och det stack i ögonen på samma personer som annars brukar tycka om att man bryter gränser och utmanar åtminstone svaga grupper i samhället. Hur som helst så startade ett väldigt illasinnat drev från de stora tidningarna i vårt land mot mig och mitt måleri. Och det kom faktiskt på och det kom tillbaka lite då och då. Det innebar ganska jobbiga så att säga, konsekvenser för mig vad det gäller möjligheter att ställa ut och liknande. Det är inte så att allting är omöjligt, men i alla fall några dörrar slås med bestämdhet igen. Ja, det var lite allmänt om mitt måleri. Men jag kan bara kort säga att jag har också varit med om bra erfarenheter vad det gäller, ja, i konstvärlden. Många lokala utställningar har gått bra och jag har även haft utställning på Bruno Liljefors museet. En serie djurporträtt som jag ställde ut här en sommar. Jag har ställt ut flera gånger i Estland, i Tallinn, bland annat på Vinterträdgården. Och år 2003 så var jag med på Florensbiennalen, som är en biennal som profilerar sig som att de har åtminstone relativt mycket klassiskt måleri på sin biennal. Där fick jag ett 50 pris bland 1000 deltagare och den här en medalj som kallas för Magnus Medici-medalj. Och det kändes väldigt bra. Så att det har varit lite blandat då, pris och ros genom åren. Jag tänkte då lämna, det var lite kortfattat om mina egna erfarenheter och så. Jag kanske kommer tillbaka till dem lite senare. Jag tänkte bege mig långt tillbaka i tiden och titta lite på några konstverk från den mykenska kulturen. Det är ett fenomen som jag har själv funderat mycket på och försökt studera. Hur olika konstverk eller konststilar i olika faser av en kultur går upp och sen faktiskt går ner. Här är väldigt tydligt i den mykenska kulturen då, som man kan säga där var väl lite innan den helenska kulturen. Men den här
Den här fina gudinnan här gjordes omkring 1500 före Kristus. Och sen några år senare så ser samma gudinna ut sådär. Och då tycker jag att då har de blivit lite trötta och lite slappa i ateljén. Så att och den här tendensen är faktiskt ganska tydlig i många civilisationer och kulturer. Vi kan se ett till exempel här från romerska konstverk. Då ser vi Herkules under i alla fall högkultur i Rom. 200 år efter Kristus så var det här är marmor och alla proportioner och allting är väldigt fint i balans och en utsökt skärpa och samtidigt en tycker jag, en skön harmoni och avspändhet mitt i strängheten, så att säga. Några hundra år senare, när Rom var verkligen på dekis, då ser det ut så. Då har Herkules blivit ganska klubbsig och har inte så stor ordning på sina proportioner längre. Det tycker jag är tydligt i de två bilderna. Vi kan kolla vidare och se då på konstverk från Frankien, den här Kristus i sten. Det var då alltså utkanten av det gamla romerska imperiet då de hade fallit, om man får förenkla lite. Det är en väldigt enkel och primitivt konstverk. Jag tror inte att det var så att den som gjorde den här, eller de konstnärerna, valde att vi gör det så här. Utan jag tror att kunskapen faktiskt hade gått förlorad ändå flera hundra år. Och kanske det viktigaste var symbolen och likväl, men den, om man tänker på hur det såg ut 400 år innan i de här trakterna, så är det en helt annan typ av konst. Jag bara fick jag tänkte själv att den här Giacometti, den är en betydligt smalare figur, men jag ser i alla fall några likheter där. Den står ju då på något modernt museum idag. Jag vet att vissa tycker det är väldigt ofint att man ställer konstverk bredvid varandra. Samtidigt tycker jag att det är pedagogiskt. Jag gör gärna det själv, mina egna tavlor och mina kollegors tavlor, för att verkligen kunna se. Och man kan se, jag tycker det är lättare att se vad som är tydligt och vad som är otydligt och vad som är tilltalande och vad som inte är tilltalande och så vidare. Då tänkte jag hålla vidare och göra en annan sån här bildjämförelse. Jag har inte tid här att kanske gå igenom så många andra bildexempel på de stora tidsrymder jag rör mig mellan här nu. Men här ser vi i alla fall vårt dagliga bröd och Duchamps fontän. Och mellan de här så skiljer det 31 år. Om man läser en enkel konsthistoria, alltså någon vanlig sån här enkel bok om den europeiska konstens historia, så brukar man på ett eller annat sätt försöka formulera att det finns en naturlig länk här i världen. Och det har gjorts, har skrivits nästan hyllkilometrar om hur självklar den här länken är. Och när man ställer bilderna så här så är det i alla fall svårt att se. Man kan gå tillbaka här från Sons vårt dagliga bröd ända bort till grottmålningarna och se någon sorts kontinuitet. Det handlar om att göra en bild som gestaltar och berättar eller
symbolisera något. Men sen kommer då den här den konstiga länken här. Ska vi se här då. Jag har också tänkt på att Anders Zorns målningar har skrivits mycket om, framförallt om hans dalkuller och vattenmål och så. Men inte så mycket om den här målningen. Själv tycker jag väldigt mycket om den målningen. Jag gillar kompositionen, det är som en cirkel. Idén. Det lilla barnet där uppe samlar ved till den gamla fina, kanske mormor, som eldar. Och de vuxna, de bärgar skörden där. Hur som helst så har det inte skrivits så mycket om den, men det har skrivits huskilometrar om Duchamps fontän. Så tänkte jag lite på detta att det finns ett svenskt ordspråk som säger att god sak berömmer sig själv, medan ond sak kräver många ord. Nu menar jag att Duchamp var ond, men Duchamp kanske skojade och ja, det var ett roligt skämt då kanske, men andra krafter tog det där skämtet på blodigt allvar och utnyttjade det och gjorde det till en dom. Om vi kollar vidare då, så kan man säga väldigt kortfattat och generaliserat naturligtvis, men att modernismens genombrott och modernismen innebar ett ifrågasättande av traditioner, ett ifrågasättande av auktoriteter och för gamla heligheter. Men man bytte snabbt ut de auktoriteterna och heligheterna mot nya auktoriteter och heligheter. Stålet och fabriken fick ersätta naturen och Jesus. Ideologin och partiet istället för kungen, journalister och kritiker istället för präster. Lite förenklat. Men här i futurismen tycker jag det är väldigt tydligt att det är maskinen och stålet och allting som ska rensa och rädda människorna. Eller på något sätt i alla fall helgöras. Vi tittar vidare lite grann. Exempel på svensk modernism. Här är en svarv, ett foto av en svarv som har blivit konstverk. Och sen är det ett handmotiv där som är målat eller som är tecknat lite grann som någon sorts som en ritning, va. Och hamnarbetaren har blivit riddare. Såna här det kanske bara är ytterligare ett exempel på där som maskiner och industrin på något sätt är den nya sensualismen eller nya frälsningen. Vi kollar vidare lite då. Jag drar mig som sagt väldigt snabbt i tiden och gör vissa nedslag bara. Jag är väl medveten om att det finns allt möjligt att säga om ja, den här tiden och tiderna innan och så vidare. Men nu hoppar jag fram här igen och kommer till någonting som jag tror har haft väldigt stor betydelse, åtminstone för konstmarknaden, den exklusiva konstmarknaden. För 1950 så skapades den här Congress for Cultural Freedom, som förkortas CCF. Det var en väldigt stor organisation som hade baser i över 35 länder. Det fanns också en avdelning i Sverige. Och från 1950 till 1967 så var det här CCF väldigt aktivt. Officiellt så var det Ford Foundation som sponsrade den här organisationen, men i själva verket så var den skapad och finansierad av CIA. Officiella syftet. Ska vi se här.
var ju då opinionsbildning mot kommunism. Ja, och för så kallad fri kultur. Men ja, man kan säga, eller om den detalj här, i ledningen för CCF fanns utfadern för nedkonservatismen, Irving Kristol, och många andra inflytelserika, kända, mäktiga individer. Man försökte då, som säger, premiera vissa konststilar och motarbeta andra. Bland annat så lanserade man, vad ska man säga, då Willem de Kooning, Jackson Pollock och Mark Rothko. Det var konstnärer som det inte fanns en, så att säga, en naturlig efterfrågan på. Men bakom kulisserna då, i den här enorma organisation som CCF ändå var, baser i 35 länder, man kontrollerade 120 tunga kulturtidskrifter i Europa, så hade man, och sen naturligtvis mycket pengar, så hade man ändå trådar att dra i för att kunna dirigera konstmarknaden och överhuvudtaget kulturlivet. Jackson Pollock och Kooning och Mark Rothko, de tog ganska snabbt och världsrekord i vad levande konstnärer någonsin har sålt tavlor för. På den tiden så motsvarande värde skulle vara ungefär 500 miljoner styck för dessa tavlor. Det är lite proportioner ändå på och det hela. Jackson Pollock var en alkoholiserad man med vänstersympatier. Faktiskt, då kan man undra varför skulle man göra honom till stjärna. Men det är kanske inte alltid så lätt att veta hur propagandister tänker, men i hans fall var det ganska bra tänkt, i alla fall rent logiskt, eftersom i Sovjet och på Kuba och andra socialistiska länder så fanns det en trend att konsten skulle vara socialrealistisk. Ni har säkert sett sådana här bilder med arbetare som står i masugnen och liknande, va? Glada människor som arbetar och liksom motivvärlden kunde vara sådan. Och för att appellera till intellektuella vänstergrupper så valde man att göra just honom till den största stjärnan. Då blev liksom det trendigt och han var ju vänster, och då kanske det här också är lite vänster. Och inte jag exakt hur de tänkte, men det var i alla fall någonting åt det hållet. Men dessutom så lyckades man vända upp och ner på alla folkligt etablerade konstkriterier. Vad är god konst? Vad tycker jag om? Vad säger mitt öga är fint? Och vad skulle jag vilja på väggen och allt sånt? Och om det här är det absolut dyraste som finns. Och det är dyrare än att köpa en Rembrandt. Alltså. Och det kan ju vara en fördel för den som vill, så att säga, styra över konstnären och över kulturen överhuvudtaget, att skapa förvirring. Ja, CCF sysslar också med kampanjer mot enskilda konstnärer och poeter och naturligtvis konststilar. Bland annat så hade man en stor kampanj mot den chilenska poeten Paulo Neruda i början av 60-talet. Kampanjen intensifierades när han blev en Nobelpriskandidat. En del stilar då, den här socialrealistiska och även den helt normalt realistiska konsten, nationalromantisk konst och allt sånt motarbetades under den här tiden, och man
utvecklade ett sorts pseudo-intellektuellt förhållande till olika konststilar. Då det här föreställande realistiska måleriet, det var liksom en totalitär stil. Medan det här var en fri, liberal stil. Och det där tycker jag inte att man ska köpa, för att jag har inget emot att individer står och målar på detta vis. Eller att de står och målar som de gjorde i Sovjetunionen. Men det är inte konstverken i sig som är totalitära. En tavla skjuter ingen eller slår ingen. Eller, den kan ju möjligtvis vara plågsam och vulgär och jobbig att titta på. Men däremot kan styrningen av konstlivet vara totalitärt. Om och när vissa konststilar premieras på bekostnad av andra konkurrerande konststilar. Detta var precis vad som skedde i Nazityskland, i Sovjetunionen och här hos oss. Det tycker jag borde vara själva definitionen för totalitär konst och som sagt. Jag tänkte gå vidare lite. Och titta lite på Ayn Rand. Jag känner säkert till henne. Jag kan säga att jag håller med om allt hon har sagt och tänkt och så. Jag har läst i alla fall den här urkällan och tycker om en del, men inte allt. Men inte det jag ska prata om. Jag sympatiserar däremot väldigt mycket med hennes skrift The Romantic Manifesto som kom 1969, där hon redogör för sin konstsyn. Jag vet inte om det är så känt, men jag rekommenderar i alla fall det för alla som är intresserade av en alternativ och vital konstsyn. Jag tänkte faktiskt läsa innan till några citat ur Ayn Rands Romantic Manifesto. Genom ett selektivt återskapande av verkligheten isolerar och integrerar konsten de aspekter av verkligheten som representerar människans grundsyn på sig själv. Konsten är ett medel för att förmedla ett moraliskt ideal. Ju större storhet ett konstverk har, dess djupare universellt är dess tema och budskap. Konsten tillfredsställer ett djupare behov hos människan, eller borde göra det, än bara journalistisk information och eller propaganda. Behovet av konst är behovet av en bekräftelse av ens egen syn på tillvaro. Modernismens genombrott innebar ett försök att desintegrera människans medvetande genom att måla föremål så som människan inte uppfattade den. Och nu kommer, tycker jag, det kanske det viktigaste citatet. Medan människorna inom andra kunskapsområden har vuxit ifrån bruket att rådfråga mystiska orakel, vilka kvalifikationer för arbetsuppgiften har varit deras obegriplighet, har detta bruk inom estetiken förblivit i full kraft och blir idag allt grävdare påtagligt. Slut på citat. Ja, vilka är då dessa orakel? Ni har säkert stött på många av dem. De brukar bli ut sig ganska duktigt. Vi kan titta på några. Några som jag tror är några bland de största. Då har vi Guggenheim och Saatchi. Guggenheim är ju en stor släkt och klan, kanske man kan säga. Saatchi är också en sån här väldigt känd konstfamilj, otroligt förmögen. Den här Guggenheim-klanen har ju alla möjliga aktiviteter. David Guggenheim gjorde en film tillsammans med Al Gore. Den hette den här En obekväm sanning. Som visades för skolbarnen i Sverige bland annat. Som handlar om att vi kommer bli koldioxidförgiftade om vi inte gör som Al Gore säger. I stort sett.
Om vi tittar på Guggenheim-museerna så är de enormt påkostade. Skrytbygge är bara förnamnet. Det finns knappt en rät vinkel i de här stora, otroligt stora husen. Jag vet inte om vi ser hur liten en människa är. Det är någonting vad en människa. Det är alltså groteskt stora rymdskepp skulle jag snarare likna. Det ser ut utanpå. Men går man in där, ni har säkert kanske en del av varit på något Guggenheim-museum. Det finns ett Guggenheim-museum i New York, i Berlin, i Bilbao, i Spanien och det byggs ett i Förenade Arabemiraten för tillfället. Men om man säger att man går in där så är det inte alls omöjligt att man kommer in i ett rum där någon har vält upp och ner på en papperskorg och skräpet ligger lite så. I nästa rum så är det en videoapparat som står och surrar. Och i nästa rum så är det något fotokollage av kvinnliga könsorgan till exempel. Och allt det där är liksom, ja, helt som det ska vara. Men, då kan man tänka sig om vi hade en papperskorg här. Och jag säger att det här är konst, nu läser jag den här för 3 miljoner. Det kommer bli det. Så går det inte det. Och vad indikerar det egentligen att allt som hamnar där på museet kan lägga på 6 nollor och på sin prislapp. Ja, jag tycker det indikerar ingenting annat än en långt gången personkult. Eftersom konstverket måste välsignas av Guggenheim eller av Saatchi. Det finns åtskilliga exempel på fattiga konstnärer som har levt fattigt och kanske sålt någonting på hemma på bykaféet för några hundralappar eller så. Och sen blir välsignade eller uppköpta då av till exempel avgångarna. Och då kan lägga på 6 nollor på prislappen. Denna sorts personkult tycker i alla fall jag inte är värdig konsten och den är inte heller värdig människan. Men jag vet att om man åker till New York så ska man helst ha varit på Guggenheim-museet. Och det är inte fel att gå dit och bilda sin egen uppfattning. Och när man gör det, men det anses liksom ovartigt att komma hem sen och säga nej, jag tyckte det bara var skräp där. I många kretsar så tyckte inte de lite va? Då har man inte förstått. Och jag tror faktiskt att jag har förstått att det är personkultbaserat. Och jag tycker inte om personkult. Så att, jag tycker man med gott samvete kan säga så, om man nu tycker så. Men ofta sägs det också, vad det gäller konsttrender, att man säger att jo, det var spännande, för det var si och så. Ungefär som att man vill ha rätt kavaj eller rätt parfym eller någonting som är väldigt så lite ytligt på trendnivå. Och det där gör ju att det sociala kravet tror jag att människor inte tittar efter riktigt och vågar lita på sina egna ögon, vilket är ett allvarligt problem. Det tycker jag är det största problemet med den här manipulationen av konstvärlden. Vi kollar vidare lite. Då hoppar jag lite till ett citat här från Adorno som var aktiv i Frankfurtskolan. Jag tänker inte gå in så mycket på Frankfurtskolan, men jag har lyft ut ett citat här som jag tycker är intressant. Då har Adorno sagt, all forms of beauty has to be urged. Och universal necrophilia is the last perversity of style. Det är lite, man kan undra, vad menar han med det här? Jag tror han menar precis det han säger. Om vi tittar på konsten, man måste också säga att det finns stora länkar mellan Frankfurtskolan och Congress for Cultural Freedom. Alltså, Frankfurtskolan influerade mycket CCF. Vi tittar på några exempel här. Så kanske Adorno har fått lite som han har velat. Här har vi då helt ordinära konstverk
Ser ni Natalia Edelmunt här? Det är en svensk konstnärinna, hon kallas i sådana fall, som har gjort i sitt koncept att stympa levande små möss och kattungar och kaninungar och sånt. Och sen placera dem på sina hem, på sin hand eller bland blommor. Och på så vis så lyckas hon kanske såra och reta upp känsliga djurvänner och barn och sådana som blir illa berörda. Kanske inte den starkaste gruppen i samhället direkt. Sen har vi den där hästen som hänger död där på ett modernt museum. Det skulle jag vilja säga att så här ser det säkert ut på alla möjliga museer just idag om man åker runt över världen och tittar. Helst ska det vara lite flugor som surrar runt huvudet där. Och då kanske många tänker att ja, men det här förstår inte jag. Jag kan ingenting om det här med konst. Men är det verkligen så? Jag tror inte att det finns så mycket att förstå om man inte tänker på det Adorno sa innan. Här har vi Günther von Hagens lik. Han åker runt världen och ställer ut en massa lik. Det här liket har tydligen förlåt sig själv. Eller om det ska se ut så. Och det är jättekör till hans utställningar. Och det bringar in enorma summor. Så att det här tycker jag är så att man gäspar alltså om man går på moderna museer och runt om i världen. Man kan se det här från uppifrån Umeå ner till Mexiko så finns det liknande så kallade konstverk. Ännu mer illavarslande skulle jag vilja säga är att nekrofilin har börjat synas i konsten, eller i reklamen. Nu syns tyvärr inte den här kvinnan här, jag vet inte om det går att justera det. Hon som ligger här nere. Jo. Okej. Det ligger i alla fall en död kvinna här som också ser ut att vara strypt eller som ser ut halsen av henne. Och den här läskiga mannen står och stryper en kvinna här och det är alltså reklam för kläder. Här är också reklam för kläder. Yves Saint Laurent tror jag det är. Och det anmärkningsvärda här är att det var knappt några reaktioner alls. Och då kan man ju undra om Adorno har fått rätt att det har blivit norm. Det kanske bara var någon med någon väldigt svag röst möjligtvis som protesterar. Och det är ju rena fetischer, det är ingenting annat. Som då syns på bästa plats i det offentliga rummet. Vi kollar vidare. Tänkte jag titta lite på den exklusiva konstmarknad som Guggenheim och Saatchi med flera har varit med om att skapa, inklusive CCF. Här har vi några av världens dyraste konstverk. Jeff Koons här skryter med att han aldrig har hållit en pensel, knappt hållit en penna och säkert definitivt aldrig hållit en spade eller en kniv eller något sånt. Utan han ska hålla sina händer obefläckade från sånt kroppsarbete. Han var någon sån här rik reklamman som fick för sig att han skulle bli konstnär. Och då hyrde han en exklusiv våning någonstans på någon fin gata i New York och anställde då 50 konststudenter. Lovande och skickliga konststudenter som var skickliga med sina händer. Och då får de göra då hans fina idéer, svetsa och svarva och vad det nu är. Det här är någon sorts stålhjärta som såldes för 128 miljoner kronor år 2007. En del av Jeff Koons verk hänger i Rockkärrparken, tror jag. Sen har vi Lucian Freud, som är Sigmund Freuds barnbarn.
Han är nog den nu levande mest vältaliga konstnären, i alla fall till för något år sedan. Benefit Supervisor Sleeping såldes för 208 miljoner kronor 2008 av Abramovic som äger Chelseas fotbollslag. Lucian Freud brukar användas som alibi för att den figurativa föreställande konsten inte alls är diskriminerad på den fina exklusiva konstarenan. Men ja, han har ju inte helt dålig teknik, det är inte det jag skulle säga. Jag tycker det är några saker som är lite anmärkningsvärda med hans måleri. Bland annat så målar han alltid sina modeller uppifrån. Traditionellt inom konsten så ska man helst måla från samma höjd eller underifrån för att ge den man målar av någon sorts värdighet och så. Dessutom gör han målningarna. Den här kvinnan har sett fotografier av, hon ser faktiskt mycket bättre ut i verkligheten. Sen har vi ett annat väldigt dyrt konstverk då. Det är Gerhard Richter. Den här abstrakta målningen där såldes för 242 miljoner kronor. Och sen har vi den andra dyraste här, Picassos naken, för 787 miljoner kronor. Den såldes för det år 2010. Man kan fråga sig, vad har de här gemensamt, förutom att de är svindyra? Vad är det som är så fantastiskt med det här i det där hjärtat? Och den här? Ja. Och den är väl åtminstone tagit ett tag att måla den. Och så har vi Gerhard Richter där med den som håller på med färgen där. Vad har de gemensamt? Förutom att de är väldigt dyra. Jag skulle vilja säga att det de har gemensamt är att de har blivit välsignade av rätt person som har hög personkultstatus. Och ingenting annat. Om man ser så här så tycker jag att man kan se att konstmarknaden är en av världens mest manipulerade marknad. Och så kan man ju tycka att de här rika människorna kan ju få hålla på med det här. Men det är inte riktigt så enkelt att det bara stannar här. För de här får ju alla sina efterföljare, de här blir ju stilbildande. Så vi får en massa mini-Jeff här i Sverige, och mini-Picasso, och mini-Google här, och så vidare och så vidare. Det dyraste får ändå status, så att det påverkar resten, så att säga. Ja. Vi ska titta lite grann på någonting som händer just nu. Det händer naturligtvis en massa runt om inom konsten. På de moderna museerna ser det likadant ut från Lappland till Mexiko. Men sen händer det en massa intressant, lokalt händer det mycket. Men det är inte det den här föredraget handlar om, men det ska man inte glömma bort. Här är i alla fall någonting som jag tycker är lite värt som man borde fundera lite över. Anthony Gormley, en skulptör som ploppar upp nu, hans verk ploppar upp som svampar, särskilt i Storbritannien, men även runt om i Europa. Den här Angel of the North är 20 meter hög och 34 meter bred, väger 200 ton. Det kostade åtskilliga tiotals miljoner pund, skulle jag faktiskt gissa, någonting i den storleksordningen. Lokalbefolkningen protesterade när det där konstverket sattes upp. Men kördes över då i vanlig ordning. Och nu när man kommer dit med skolklasser och man liksom jobbar propagandistiskt för att det här är fint och det här är något vi rädda om. Skolklasser får åka dit och barnen uppmanas att dansa runt det här konstverket. Och även att lägga ner blommor vid konstverkets födelse. Vilket tycker jag gränsar till en sorts okult rit som kanske kan vara problematisk för till exempel religiösa barn. Man kan också fråga sig vad symboliserar det? En vild gissning att det är Lucifer-ängeln, men jag ska inte säga det säkert, men i alla fall en gissning. Vi kan kolla på den här armen
som står i en trist förort i England. Det är en 6 meter hög stålfigur på det här viset. Iron Man, som då påminner om det här tortyrredskapet, Iron Maiden. Ett hemskt tortyrredskap. Och den här står då när folk, den här ser folk när de är på väg till sitt arbete. Från sitt arbete, de är trötta. Och de kanske tänker att jag struntar i all den där idiotkonsten, jag hatar konst, jag bryr mig inte om det. Men likväl när de går här varje dag så ser de den, och jag tror att den faktiskt påverkar på något sätt. Antingen då att jag, ja, den ställer till det på något sätt i de medvetna. De kanske blir ledsna eller de tycker känner sig dumma eller någonting händer i alla fall. Likadant här var lokalbefolkningen emot. Den ska sättas upp. Finansiärerna är ofta lite, inte alltid helt öppna med ungefär som det var med Congress of Cultural Freedom. Att där maskerade man att det var CIA som var bakom och hade propagandistiska syften. Men likadant är det i Sverige och på andra ställen att ofta är det skattebetalarna som via någon stiftelse får betala. Här har vi en annan konstverk, så kallat. Det är Wasteman, den var 24 meter hög. Man gjorde en man av skräp, alltså pappersskräp. Så tände man eld på den under rituella former. Och det där formen är lite grann den här Wicker Man, som sägs att druiderna i den keltiska kulturen hade människor och offer som de hade på sådana här ställningar som såg ut som en gubbe. Och jag tror att Waste Man skulle påminna oss om hur mycket skräp vi människor, ja, hur mycket vi förstör och så vidare. Men det var en ganska otäck symbol, tycker jag. Vi kan titta på nästa konstverk här, som är liknande, som följer den här trenden och som framförallt nu har börjat i Storbritannien, som kommer hit också. Här är en, jag vet inte hur den där är, nu ska vi se, det stevet där, den är 20 meter hög. Den här konstnären har gjort ett huvud av ett flickhuvud. Hon var 9-årig flicka som var modell. Från början hade man tänkt att ha en ljusstråle upp så här. En ljusstråle alltså rakt från toppen. Men det la man ner. Jag vet inte, om man tittar ett par gånger och kisar lite så kan man se att det är något annat också än ett flickhuvud. Ja. Eller hur? Ja. Du vet vad bya, det är alltså en penis samtidigt som det är flickhuvud. Det blir ännu tydligare om man har den här ljusa strålen där. Och jag vet inte, när man reste här så blev det liksom, oj då, det var en kuk också. Och så. Men jag tror inte att det riktigt var så. Utan jag tror att konstnärer och organisationer bakom det här visste att det var en penis innan konstverket var erigerat. Lite grejer till här, jag ska snart titta. Ja. Sammanfattningsvis då så skulle jag säga att det är nästan kusligt så väl den officiella konsten stämmer överens med massmedias och politikers propaganda. Här har ett annat exempel från Sverige då. Elisabeth Olsson Wallin. Hon gör den här Ecce Homo. Det som ska vara bibelcitat då med homosexuella som i de här bibliska situationerna poserar. Och det här gör hon då samtidigt som politiker och massmedia dagligen propagerar för pro-homo-värderingar så att säga. Och jag tror inte att hon hade gjort det här för säg 200 år sedan. Utan hon gör det just nu för att makthavarna så att säga propagerar för en sån linje. Och
i rampljuset då så hycklar hon på något sätt att det här skulle vara så kontroversiellt och vågat. I vår tid är det ju inte det. Så makthavarna redan har sagt allt det här. I alla former bara. Så på så sätt tycker jag att hon stryker makthavare och medhårs. Ett bevis för det är att först så fick hon vara på domkyrkan och sen i riksdagen. Det är ingen riktig rebell som kommer in i riksdagen. Om vi tittar lite på den andra kungamiddagen så ser vi Silvia där som håller på och försöker putsa bort något hakkors eller lägga det under mattan eller vad det är hon gör. Silvia var alltså 2 år när andra världskriget tog slut. Man kan ju undra vad hon hade för färdigutvecklad världsbild när hon var 2 år. Men det här skedde då samtidigt som mäktiga tidningsmän och tidningskvinnor och andra startade ett mycket illa sinnat drev mot kungen. Återigen samtidigt som hon har så att säga makten med sig. Men återigen så hycklade hon att det här skulle vara då så väldigt utmanande. Visst, för 200 år sedan har det varit utmanande, det hade varit majestätsbrott och hon hade blivit av med huvudet. Men så är det inte idag. Elisabeth Olsson Wallin säger att konsten ska provocera, bryta gränser, utmana. Och jag håller faktiskt med om det. Men är det verkligen bara döda auktoriteter, svaga och marginaliserade grupper som ska utmanas? Borde det inte istället vara de krafter och individer som idag sitter på toppen med stora högtalaranläggningar? I denna fråga vill jag avsluta den här föredraget. Släkt med varandra och nätverkar för att
Absolut. Det var det jag nämnde med CFF och det här, hur det började. Och det är klart att det är... På det viset basade det upp priser. Ja, absolut. Den första personen har gett 5 miljoner, men köper någon till 5 miljoner. Ja, då är det plötsligt värt det, därför att man har betalat 5 miljoner. Ja, men lite förenklat kan man säga så att det går att bygga upp priserna om man har 70 miljarder liksom tillgå, så att säga. Men det är bara falsk... Jo. Det är en manipulerad marknad, absolut. Ja. Ja, det kommer ske liksom stegvis här och det har redan skett. Det finns konstverk som kostade åtskilliga pengar på 60-talet som idag faktiskt inte värda någonting. Så att, men det har inte skett i särskilt stor skala, inte så stor som jag skulle önska. Ja. Det finns de då som påstår att de här olika konstfamiljerna, nu kan jag inte namna på alla för konst är inte min favorit, mitt expertämne, men Guggenheim sa att vad de heter, att de är liksom släkt med varandra och ja, på olika sätt samverkar för nätverk, alltså samverkar för att det ska bli så här. Ja, men att det nätverkas, det är väldigt uppenbart. Och det är också ett team mellan investerare, gallerister, konstkuratorer, kritiker och så vidare. Absolut är sant, nätverk. Ja. Mm. Ja. Ja. Vad ska hända om vi passerar några fler skattekronor till konstvärlden eller kulturvärlden? Jag tror det skulle vara en bra, faktiskt en bra början. Eftersom det skulle bli svårare att styra kultur- och konstlivet då. Sen att det kanske skulle ja, en viss grad av korruption och smågpolitik och allt sånt, ja, det kommer väl alltid finnas där det finns människor, men jag tror att det skulle faktiskt vara en bra början för att befria konsten, om jag skulle säga så. Det är min egna uppfattning. Tack Marcus.